Jag ska lösa den här uppgiften. Jag kvadrerar båda sidorna. Så då får jag x plus 2 här. För roten ur och kvadraten, de tar ut varandra. Och här så får jag 3 upphöjt till 2. Alltså 9. Så. Sedan subtraherar jag 2 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 9 subtraherat med 2. Som blir 7. Så x är lika med 7 här.